Först då, för ett till jämfört med den här ballongen. Tror han att han är i min ballong? Jag kan ner den andra. Det var inga problem. Det var vertikalen. Yeah.
Vad var nästa då, inflygning? Och sen blir det en handlingsinflygning. Tycker du? Ja. Ja, men kul att du kom hit. Ja, det är du. Jag känner inte igen dig med alla, alla utrustning. Tack så mycket. Och det är bara att slå på den där vippan då, så har du anpassat för en, ja. Stick till direkt. Ja. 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 Nu blåser han bort den där, eller?
Oj, oj, oj. Kom tillbaka därifrån ni som inte håller att göra. Rätt snyggt. Ja. Han lyfter på vänster hjulet. Lyfte på höger, sen lyfte han direkt. Du får kommentera en jävla massa. Kommentera en? Kubben. Ja. Jo, jag var en fullskala, säger du. Fast den.